vad det ska gudarna veta. Jag tittade på bussen igår. Bussen igår? Bussen? Har ni tittat på bussen? Idag har vi besökt Ale Stenar. Det verkar vara ett väldigt välbesökt ställe här som ni ser här bakom mig. Så är det en massa stenar. Så vi tänkte utforska stället lite här. Och ni som är nya här vill jag varmt välkomna till vår kanal. Och hoppas att ni ser fina klipp här. Och gillar ni klippet så får ni jättegärna prenumerera och lägga en kommentar om ni tyckte det var bra eller dåligt eller om det är något vi kan ändra på.
Välkomna till dagens utmaning. Nu ska Naip bada i det här kristallklara fina vattnet här. Ja. Det blir kul att se. Det är jättetrevligt. Doppa i. Om du hoppar i före, då kommer jag efter, jag lovar dig. Gör du det? Ja, hoppar du i så hoppar jag direkt efter dig. Ja, jag vet inte fan om jag hoppar i här då. Du har badkläder med, hoppa. Ja. Fy fan vad det luktade illa när jag trampade ner.